Du kan få mitt nummer utan att ligga sked. Det går jättebra. Bara för att du ska spela att du inte vill. Här är den berömda, kanske Sveriges bästa snickare. Snäck. De kommer ända uppifrån norra ishavet. Var fan ligger det någonstans, Fredrik? Filman. Ja, det är gammal bruksort, Törrefors. Ja, Törrefors. Jag tror att jag har spelat teater där. Någon nej, det tror jag inte. Det finns ingen folk i hus. Nej, det gör det är så det. Här stort. Det är så stort. Ja. Det var en bruks... Det jobbade 300 man där för 70 år sedan. För 70 år sedan. Nu är det bara du. Och nu när vi flyttade in, då var det tre jobbare som jobbade på industrin. Här är lilla jag. Det är personnumret också. Nej, ja, just det. Nej, inte riktigt. Nej. Riktigt så gammal är jag inte. Jag är så himla glad idag för att jag har väntat på det här. Nu börjar vi in stommarna, luckorna. Vad var det du hette igen? Olof. Olof, vad är det som kommer idag? Vad är det vi bär in nu? Köksstommar. Köksstommar. Så det blir inga luckor sånt med dem? Nej, ramverken är med och täcksidor. Okej. Okay. Luckorna kommer nästa vecka. All right. Och då kommer de grabbarna som är här sätta in dem då? Ja. Exakt. Gud vad mycket kvar. Gud så mycket män. Men! Passa där för det är halt som ett jävla... Ska vi lägga någonting där kanske? Jag kommer på det här, du inte tar med någon utbildning ritning på det här. Vi får plocka upp datorn. Kanske var en miss. Ja, men jag har den i min dator. Ja, jag är med också. Titta. Nu ska ju ramverket göra det som... Ja, jag förstår. Vi kommer se lite... Tills det kommer på kommer se lite... Det är månbas alfa det här va? Yes. Ja, då. Och kallt, även fast det har stått ut vid kylan, lilla vän, så blir du så smidig och glider. Nu glider den in. Och du ser, det är ju laxbärtsbogar på varenda låda här också. Har du snäck? Eller hur? Säg så i Norrland när du snickrar. Vad ska du göra i helgen? Så här snäck. Absolut. Det är snickrare. Och det är namnet på firman. Här gör vi fullständigt klart för vad vi jobbar med. Jag har det heter SNEK, snäck. Jag har en present till dig så. Ja, härligt. Jag tycker det här är en bra present om inte annat. Ja, du, han, den där videon du skickade. Han som du sa, han packade. Vilket han packade. Ja. Han blev så till sig så han har gjort värsta grejen. Nej. Du ska få se. Fan vad gulligt. Det är ju så här, livet är tomt och innehållslöst. Som en påse, som Hasse Alfredsson sa. Tills man fyller det med något. Men jag fyller ju på ganska bra här för allting möjligt. Men sluta då. Ja men sluta, ta det lugnt för fan. Ja, kan jag. Jättesjukt. Det är nog lite olja där från de är förbjuda. Ja, den är linolja. Ja. Fast kommer du? Socker och ben på de här. Absolut. Och sen de här ramarna så kommer täcka allting. Ja. Så då är vi här någonstans. Yes. Fan, jag har längtat efter det här. Det blir bra. Jävla roligt. Nu ska jag köpa rödbetor. Jag ska köpa ett panna nu. Sen, när det här köket är klart. Då kommer jag stå här. Och akta för slangarna här. Här kommer jag stå. Och då kommer jag att göra... Nya... Vad blir det för mat? Akt 2 förmodligen kommer det heta. Det är när vi kommer upp lite i åldern, sen blir det akt 3. Sen dör man. Så har jag människor här som bara sitter här och äter det jag har lagat. Gäster. Fester. Titta, nu åker den där jag har varit. Jag kanske vill lägga en matta här så att ni inte ramlar.
Come on, gag ball for a glass. Come on. What's the name? Thank you. Come on, glass. Alla barn, glass. Vad är Matilda då? Nathalie. Hon har duschat bra. Ja, hon har redan träffat henne. Tack. Men slicka då. Du är glass. Åh, tack. Den här är faktiskt ganska bra. Jo. Vad är Nathalie? Ah, Matilda, jag kommer väl. Ja, hon gick på toa. Så du har katter igen, du snack? Ja, det tycker jag. Ni då? Då måste jag brygga om. Ja, det kan jag göra. Ja, berätta nu om dina fantastiska moduler. Mm. Ja, men det är gjort av Norrlandsfuru, långsamväxande furu i stommarna, så det är ganska hårt det här. Sen har vi ju, det är helt kvistrent i lådorna som du ser. Mm. Och det är ju med den här laxvärtssinkning då på varenda låda. Och så är det linoljat stommarna då. Mm. Med en linoljegrund som är ett väldigt fint skydd då. Mm. Både fläckar och möglavisande och sånt också. Så att, ja, bra. Jag ska inte ha så mycket mögel här i och för sig, men det kommer inte bli någon gång. Ursäkta? Det blir ingen mögel då. Nej. Nej. Det är väl tanken. Men utifrån lite fukt där. När man följer in en sån här liten... Ja, en sån här sträcka liksom. Ja. Vad heter det? Vi kallar det laxfärtsklips, de här tjommarna liksom. Man bara slänger, det här ramverket ska dit på plats. Jo, men jag pratar om den här lilla snickeridetaljen. Ja. Det går ut så. Jo. Vad heter det på snäckspråk? På snäckspråk? Ja, men på engelska heter det sliding dovetail. Men ja, glidande laxfärtsfog. Glidande laxfärtsfog, det är ju så enkelt att säga. Eller hur? Ja. Och det där tror jag är lite unika på, att vi sätter ihop det på det sättet. Det är inte som den där stora berömda med fyra bokstäver. Inte helt, men inte riktigt om man säger så. Nej, det här är the shit goes down. Mm. Nu har vi ju levererat de här ihopmonterade. De flesta kommer ju faktiskt i platta paket. Älskling. God dag. Alltid närvinn också. Det är bäst. Det är nästan som inte är då. Det finns mer än glassan. Nej, det är bra. Varför? Och så sjunger vi alla den här gamla välkända Suck Me Dry. Suck Me Dry. Ni kör det då, eller? Ni får göra vad ni vill, jag har glassen full. Det är nästan som Månbas Alfa det här. Titta hur den kommer, som en ringlar sig ut som en... Det är en Suck Me Dry koncept som vi jobbar med. Nu kommer Matilda. Hej Matilda, vi sa just det. Prins Bertil, det är bara länge sedan. Så blir det showroom på Karlavägen i Stockholm. Yes. Nu ska jag komma där och göra gästspel, jag lovar det. Det gör jag så gärna på. Det är fortfarande mycket kvar, men fan vad roligt det är. Fönstret på plats, snickerierna kommer. Så mycket kvar är det. Lite färg på väggarna va? Ja, vars, det är mycket detaljer nu. Ja. God is in the details, som man ju säger. Hur mycket har vi kvar, Krille? Hur mycket grejer är kvar? Inte mycket alls, som vanligt. Du har mina fan. Kast med liten dvärg. Ska du få present? Jag måste lova att läsa upp en grej när du får den här. Då. Det här är från han som du skickat meddelande till. Ja. Förra veckan. Har vi aldrig ljud i bakgrunden? Nu ska du få höra. Nu ska jag bara hitta. Var tar vi honom då? Där. Nu.
När du bjudit in släkt och vänner, ja nära och kära, för att en middag på landet nu får förtära. Kan du köttet på denna både putsa och skära, glöm ej att ta hand om den i lust och i nöd, och fortsätt att ge oss din passion och din glöm. Den funkar även lika bra till ditt dagliga bröd. Ja, men det måste ju vara en Barbie-docka. Eller hur? Eller en skärbräda. Titta så stylad och fin den är. Vad är det för träslag? Ek? Ek, ja. Det tycker jag. Och sen är den lite slidad här i kanterna. Oh, yes, det är fasad. Och inoljad som fan. Yes. Titta som en liten båt. Då får du hälsa. Mattias, nej. Marcus. Det är liksom, man är fet om fingrarna, det glänser om. Vad är det för olja som du får i den här? Det är linolja. Linolja. Ja. På varje liten bit här, går den igenom då? Ja, ja. Yes. Hela vägen? Yes, yes. Det är lamellträ. Ja, mm. Absolut. Vilket jobb! Framkärde mig. Hur då? Kanske det. Mm. Jag är i alla fall kär i honom. Ja. Ja, jättefin. Jättefin. Tack så hemskt mycket. Yeah.